Om det är så att jag ser, börjar slumra till här eller inte liksom står upp så beror det på att jag var uppe till, till två i natt och diskuterade treenigheten med en muslim. Det var absolut värt det, men jag känner mig lite tröttare än vanligt den här morgonen. Jag hoppas att, ni, att inte ni nu ska drabbas av den här konsekvensen av den här teologiska diskussionen i natt. Men det var väldigt väldigt, väldigt trevligt. Vi hade ett, ett, ett väldigt väldigt gott samtal och jag tror att vi, vi båda lärde oss faktiskt mycket, mycket av det. Så det var väldigt, väldigt trevligt. Uh, idag så tänkte jag läsa ett bibelord. Som om du är kristen så har du säkert hört det här förut. Jag är ganska säker på det om du har gått i kyrkan några gånger. Sådär. Uh, och Det kan ju ibland liksom vaccinera oss lite grann mot att förstå hur radikalt det här bibelordet faktiskt är. Därför att vi har hört det så många gånger. Om du inte är van att gå i kyrkan, då, då kanske du liksom får det här lite mer precis som det, som det är. Pang på liksom, Jesus säger de här sakerna. Och det är ett sånt här bibelord där Jesus säger någonting som egentligen ingen normalt funtad människa skulle gå omkring och säga om sig själv. Om jag liksom lever mitt liv ungefär som en normal kille och så vid 30 års åldern så börjar jag gå och säga sådana saker som Jesus säger om mig själv. Då skulle de flesta människor tänka det har slagit fel i huvudet på honom. Vem tror han att han är egentligen? Men det är ett sådant bibelord som vi ska läsa nu tillsammans. Och Det är från Matteusevangeliet. Kapitel 11, vers 28-30. Och då säger Jesus så här. Kom till mig, alla ni som arbetar och är tyngda av bördor, så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är milt och min börda är lätt. Alltså Jesus står inte här och säger att se upp till Gud. Be lite mer. Då ska ni få ro för era själar. Nej, han säger kom till mig. Kom till mig. Följ mig, lär av mig. Så ska jag ge er ro för era själar. Så ska jag ge er vila. Jag skulle ju kunna nu använda det här bibelordet och så sen börja prata om vikten av att ta det lugnt. Vikten av att var ledig på helgen, vikten av att inte hålla på med mobilen hela tiden så att din hjärna får liksom vila från alla impulser och signaler. Jag skulle kunna tala om att gå och basta lite oftare. Och liksom... Ja, alla ni här i Finland, ni bara säger ”Yes, det kan du gärna göra”. Men det ska jag inte göra. Jag skulle kunna säga så. Ja, ja, Det är viktigt att vi vilar, det är viktigt att vi tar det lugnt, det är viktigt att vi liksom Tar tid i stillhet och bön och, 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 och liksom, eh, inte stressa på så mycket. Att vi går lite off the grid så att säga. Alla sådana populära saker som predikas eh, både i kristna och sekulära sammanhang idag. Därför att vi inser att vi lever i en ganska stressad och hektisk värld. Eh, och Teknologin gör inte det enklare heller. Jag skulle kunna hålla en predikan om det. Men jag tror inte alls att det är vad den här texten handlar om. Den här texten handlar inte om en vila som du och jag kan skapa i oss själva. Det är bra att ta och vila. Och hålla sig borta från mobilen och ha sabbat eller vad man nu vill kalla det. Det är bra, Gud har skapat oss så. Arbeta sex dagar vila vilar den sjunde. Han vet hur vi funkar, vi behöver allt det där. Så det är liksom inte fel. Men här talar Jesus om en annan typ av vila, en djupare typ av frid skulle jag vilja säga. Därför att det här är ingenting som handlar om vad vi ska göra för att ha ro i själen. Utan det här handlar om en ro i själen, en vila som bara Jesus kan ge. Som bara Jesus kan ge till dig och mig. Och vi ska inte heller tro att det här bibelordet handlar om att om du kommer till Jesus, om du blir en kristen, då kommer allt i livet bli enkelt och lätt och fint. Som att dansa på rosor som någon har tagit bort taggarna från. Jag har aldrig förstått det där begreppet, som en dans på rosor. Rosor har taggar, jag vet inte om det vore så skönt. Men Jesus talar, alltså han säger inte att om du kommer till mig så kommer livet bli enkelt. bara några, några kapitel tidigare i kapitel 8 i Matteus kapitel 8 och vers 20 så säger Jesus till någon som vill följa honom. rävarna har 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 och himlens fåglar har bon men har ingenstans att vila sitt huvud vila Alltså han säger att Ja, du vill komma och följa mig för att du tänker att det är lite rörelse nu kring den här profeten Jesus från Nasaret. Det händer lite grejer. Det är lite, det, där är liksom the action. Du kommer och vill följa mig, men Jesus liksom ser igenom den här personen och säger, Hörru du. det kommer inte vara så att vi tar in på de bästa hotellen. Det kommer inte vara så att jag kommer stoppa om dig med en kudde och ett täcke varenda kväll som din mamma gjorde när du var liten. Rävarna och fåglarna de har bon, men människosonen i den här världen har ingenstans att vila sitt huvud. Om du ska komma och följa mig så måste du acceptera att den här världen är inte ditt hem. Och Det finns mycket i Bibeln som också talar om att följa Jesus kan leda till förföljelse, kan leda till hat. Kan leda till, alltså inte att du hatar, men att att världen hatar dig. Det är Kallelsen att följa Jesus, att bli en lärjunge till honom, det är en kallelse att komma och dö med honom. Ta upp sitt kors. Så det är inte det han säger heller här att ja, kom till mig så ska allting bara bli mysigt. Vi arbetar, vi är tyngda av bördor. Det finns till och med en text i, i Klagovisorna i Gamla Testamentet som säger att det är bra för en ung man att bära en börda i sin ungdom. Så det är inte heller så att alla bördor behöver vara av ondo. Ibland är det bra att vi möter lite motstånd, att vi får utmanas, att vi får chanser att växa och utvecklas. Eller hur? Men Jesus talar här, kom till mig alla ni som arbetar och är tyngda av bördor så ska jag ge er vila. Ta på er mitt ok och lär av mig för jag är mild och ödmjuk i hjärtat. Då ska ni finna ro för era själar. För mitt ok är milt och min börda är lätt. Han talar om den här djupare friden som bara han kan ge. Det var någon rad i den här sången vi sjöng nu på engelska som jag aldrig har hört förut. Men vad var det? Någonting som inte makes sense. Jag tänkte på att det passade ganska bra in på... på vad var I have peace that makes no sense. Precis. Alltså, en frid, som, som det står på andra ställen i Nya Testamentet, som övergår allt förstånd. Det betyder som sagt inte att alla problem försvinner, men det betyder att du kan ha en frid på djupet. En vila på djupet i ditt liv som bara Jesus kan skänka. Och här så börjar jag ju stanna upp och bara ställa frågan till både mig själv och till dig. Finns den friden där i botten av ditt liv? Finns den här vilan? där på rock bottom så att säga. I ditt hjärta. Jag tror att det Jesus ytterst talar om här, han talar till, till judar, han talar till religiöst praktiserande människor. Jag tror att ytterst så talar han om den vila som handlar om att du kan vila från att försöka frälsa dig själv. Du kan vila från att försöka så att säga, behaga Gud i din egen kraft. Du kan vila från att gå omkring och försöka rättfärdiggöra dig själv hela tiden. Vi människor är väldigt, väldigt bra på att rättfärdiggöra allt möjligt. Vi, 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 vi vill se bra ut, vi vill ha något att komma med. Vi vill rättfärdiga oss själva, våra gärningar och sådana saker. Och inte minst så, så, så är det här något som, som smyger sig in väldigt lätt i vår relation till Gud. Och det är ju det här som är en av de stora skillnaderna mellan kristen tro och så mycket andra världsåskådningar, religioner livsåskådningar. Det här blev väldigt tydligt faktiskt i natt också när jag satt och pratade med den här muslimska brodern. En väldigt väldigt trevlig typ måste jag säga. Vi hade ett så intressant samtal. Men det blev väldigt, väldigt tydligt när vi kom fram till det här. Vi hade så mycket gemensamt. Men sen, vad är det som liksom skiljer oss åt? Och när vi börjar gräva i det, då inser vi att det här är ju liksom det som gör hela skillnaden. Och det handlar ju om just det här att, Jesus, jag tror att Jesus har dött för mina synder. Jag tror att Jesus har betalt priset för mig, som jag inte kan betala själv. Jag tror att Gud själv, har klättrat ner och blivit människa och dött för mig. Och det här är ju också egentligen helt totalt knasigt. Det är en det är sån dårskap. Vi har levt 2000 år av krist, kristendom så vi liksom, ja det är väl som det är. Men jag menar, i den tiden var det här någonting totalt dåraktigt. Alltså, en Gud som blir människa, som tar på sig något så äckligt som kött. Förstå, en grek på den tiden skulle bara... Uh. Alltså, att Gud bli, tar på sig kött, att Gud frivilligt dör. Hur konstigt är inte det? Hur knasigt är inte det? Hur, hur korkat låter det inte egentligen? Men det är det här vi tror. Att Gud älskar oss så mycket att han blir människa, att han frivilligt dör för våra synder. Att han offrar sig själv. Han kortsluter hela det här offersystemet där man skulle hitta en syndabock. Liksom. Han kortsluter hela systemet och det är Gud själv som är skuldfri som kliver in och gör det för oss. Och Allt det här leder till lite förenklat, lite sådär generaliserande och förenklat. Men till den här bilden av att vi tror på en Gud som klättrar ner till oss för att föra oss till honom. Inte på att vi på olika sätt ska klättra upp till Gud och förtjäna vår frälsning, förtjäna evigt liv och så vidare. Men även fast vi vet det här så faller vi dit ändå väldigt lätt. Jag kommer ihåg när jag var ganska ny kristen. För massa år sedan. Och av någon konstig anledning så hade jag fått förtroendet att bli ungdomspastor. Fast jag, liksom, jag borde nog ha gått med Herren lite längre innan jag fick det förtroendet. Tror jag. Så här i efterhand kan jag tycka det. Men jag var ungdomspastor, vi var nere på någon nyårskonferens i, i Stockholm och jag var ute och gick där i någon, någon rast. Och det var en sån här, när jag var nytänd för Jesus och det var mycket Amen och Halleluja. Och sådana saker. Och så var jag så här, hade jag en period när jag var inne på nu ska jag be för sjuka människor. Väldigt mycket. Det kan man ju fortfarande göra såklart. Men jag hade liksom en period när jag höll på Nästan liksom, träna på det. Så där, för, min, för min egen skull. Och så var ute och gick och så kom det en, en människa emot mig. Och så när jag går där eh, så upplever jag faktiskt hur jag får liksom en tanke. Ungefär sådär som en, en gudtanke. Om, om någon av er känner igen, om, om ni har varit med om det så vet ni vad jag pratar om. Annars får ni bara tänka att okej, okay, jag hör inte röster i alla fall, men jag tror att Gud kan tala till oss. Så fick jag en sån där gudtanke att be för den här personen. Fråga om du får be för personen. Och jag blev livrädd. Och stängde igen mina öron <laughs> för det som kanske var Gud, och så gick jag bara förbi så här. Nej du, det tänker jag inte göra. Och sen efteråt så fick jag liksom dåligt samvete. Jag kände att uh, jag har varit olydig mot Gud. Här går jag omkring och ska vara brinnande för Jesus, ungdomspastor och allt möjligt. Och så bara fejla jag på en sån här sak. Så jag kände mig dålig helt enkelt. Som en dålig kristen. Och så tänkte jag så, här, nu. Vad säger man? Man säger inte att man mustrar upp kraft på svenska, det är väldigt svängelska. Men jag liksom tänkte att nu ska jag... Ja, vad säger man? Jag håller på så mycket med engelska nu så att jag, kan... jag har glömt vissa svenska saker ibland. Jag försökte liksom båda upp kraft så där och mod. Så tänkte jag så här, så höll jag på att börja förhandla med Gud och så så skicka en till, då ska jag be för den personen. Om det kommer en till, då? Och då, Upplever jag att Gud läxade upp mig. Och det var nog kanske ganska bra att jag var olodig första gången så att jag fick den här läxan. För då upplevde jag att Gud sa så här: Simon. Du kan inte kompensera för din olydnad. Du kan inte kompensera. Försöka göra liksom några bra saker sen. För att liksom väga upp det där andra. Du kan inte kompensera för någon synd du gör. Det finns bara en sak, och det är Jesu offer på korset. Det är det enda som tar bort de sakerna. Sen får du gärna fortsätta att lyda mig nästa gång jag talar. Men försök inte kompensera. Försök inte liksom frälsa dig själv på ett sätt. Rättfärdiggöra dig själv på det här, på det här viset. För det är ingenting som jag imponeras av. Jesus vill ge oss den här vilan i honom. Så att mitt i allt som händer, mitt i arbete, mitt i att vi bär bördor i livet, för det är en del av livet att bära bördor. Mitt i stress, mitt i att du faktiskt också kanske mår dåligt och har det jobbigt. Mentalt, psykiskt, fysiskt, vad det är. Så vill Jesus ge dig och mig en sån här sån inre djup vila. Att vila i, och det här är inte en känsla. Det, är en, det handlar om en, en tro, en förtröstan på honom och på hans fullbordade verk. En förtröstan på att han bär, han har gjort vad som är nödvändigt. Och att kunna vila i detta, att det är fullbordat. Och Det finns bara en källa till den här vilan. Och det är Kristi kors. Det är Jesus själv. Att se på honom, förtrösta på honom. Sluta försöka Frälsa sig själv och kasta sig på honom. Och sen följa honom. Lyda honom med glädje. Allt det här som det står i Lukas 1. Så att vi kan tjäna honom utan fruktan. Därför att när du kommer in i den här vilan. Och det här är, det här är en sån här hemlighet som många inte förstår. När du kommer in i den här vilan. Då blir du frigjord. Att kunna tjäna andra människor i hans kraft. När du är fri från att försöka göra saker för att frälsa dig själv, för att du ska se bra ut inför Gud och andra. Då blir du fri. Då, då, då blir en massa energi som frigörs i dig till att kunna leva i osjälvisk kärlek. Som är osjälvisk på riktigt, därför att du är inte snäll mot faster Greta bara för att du ska få en stjärna i himlen. Utan för att du genuint älskar faster Greta. Det finns en frihet i detta. En frihet också att kunna arbeta för Gud. Men om du arbetar för Gud för att det finns en slags rastlöshet i din själ. För att du inte har uppfått den här vilan. Då är det fara och färde. Då kanske du som kristen bara behöver sätta dig i en stol och säga, Hörru Jesus, nu får du fixa det här. Hjälp mig att fatta. Istället för att göra dig ännu mer upptagen för att försöka döva någon slags dåligt samvete över att du är en dålig kristen eller någonting sånt. Så Det, det var två av punkterna, ni kanske inte har hängt med, men jag har gått igenom två av mina punkter nu i alla fall. Jag har inte sagt vart de har kommit, men det, det finns en tredje också som i alla, alla predikningar. Och Den tredje saken jag vill säga, det är att Jesus gör någonting i de här verserna också, som vi ibland också har svårt med. Och det är att han håller ihop det här med vilan och nåden med lärjungaskapet. Vi har ofta svårt att hålla ihop dem där. Vi, vi liksom separerar dem gärna. Och om jag får raljera lite grann, visst får jag det? Jag är ju ändå från Sverige, så att ni kan Skylla på det, han är svensk, han, han gör sånt. Uh, det finns ju vissa kyrkor där man liksom... Jag, jag är uppväxt väldigt mycket i frikyrkliga sammanhang i Sverige, och där upplever jag att man, man många gånger har, har liksom haft en, en, en betoning på, på lärjungaskap och efterföljelse, och det vi ska göra i det kristna livet. Och liksom, ja, men De här principerna följer du, och det här, och så här. Så att det liksom... Det har blivit en överbetoning på detta med om vi nu kallar det för vi lärjungaskap, eller leva efter kristna principer och göra saker. Så att ibland upplevs det i alla fall som någon slags gärningslära, även om de som predikar, jag är helt övertygad om att det inte är det de tror. Men det blir lätt som att det läggs bördor på människor. Men så har jag också varit väldigt mycket i lutherska sammanhang i Sverige, och där är det liksom tvärtom. Där är man så rädd för gärningslära, så att man är också väldigt rädd för allt som har med lärjungaskap att göra. Så att det blir liksom väldigt mycket bara nåd, men det blir inte en djup förståelse av nåden. Utan det blir en väldigt, väldigt platt och ytlig förståelse av nåden. För att nåden har reducerats till bara någon slags, du är förlåten och så sen är du en liksom, Simul, Jusus och Pekatus. Du är syndad och rättfärdig och så sen får du vänta till himlen innan godsakerna kommer. Liksom. Det är så lätt att vi hamnar i de här dikerna, men Jesus håller ihop det. Jesus har en fantastisk förmåga att kunna inkludera, visa på en radikal nåd och kärlek till människor. Samtidigt som han, utan att tumma på det, lyckas utmana väldigt radikalt till efterföljelse. Lyckas trycka på de där knapparna som, jag menar alla våra ömma tår. Jesus är expert på att trycka där han behöver trycka för att väcka upp oss. Och det blir lite obekvämt. Men samtidigt är det en otrolig frihet i det. Och det, och det här behöver vi lära oss som, som, som kristna, som kyrkor, tror jag också. Det här med, med liksom att leva i nåd och sanning. Och Här säger Jesus det här med vila, vila för själen. Som jag menar är grundat i hans fullbordade verk. Och Samtidigt så säger han kom till mig. Vilket är ett eko av vad han säger i början av evangeliet, i, Det är väl är kapitel 4 tror jag. När han går där och Vandrar efter stranden. Precis, i vers 19, kapitel 4, vers 19. Och så säger han till Simon och hans bror Andreas. Kom och följ mig så ska jag göra er till människofiskare. Så det här ekar ju liksom kallelsen till att följa honom. Att lämna någonting för att gå med Jesus. Han säger ta på er mitt ok. Vad är ett ok för någonting? Ja, ni, vet, ni har sett så här, bilder på två oxar, eller något, och så ligger det ett ok. Det är, det, det, är, det är vad ett ok är. Det är en sån här sak man lägger över, över nackarna. Säger man nacke på en oxe? Ja, i alla fall. Ni fattar vad jag menar. Lägger de över så här, så att de kan, de kan dra en kärra eller en plog eller någonting tillsammans. Eller det kan vara en sån här sak som ni vet, när jag var liten och såg på Kalle kortfilmer på Disney-dags, då hade de såna här korta filmer och då var det ibland så här bin som höll på att reta Kalanka eller någon sån här typ. Och då när de här bina skulle fara hämta honung, då hade de alltid ett här ok som de, de Det är ingen, kanske ingen som känner igen det här, det är bara jag. Okej, okay. men ni vet man kan ha ett sånt här ok för en person också som man lägger över axeln och så hänger man typ två hinkar eller någonting när man ska bära vatten. Nu, nu fattar ni. Tack. Det är ett ok va? Ett ok är ju ingenting som tar bort bördorna, men det är någonting som gör det enklare att bära dem. Eller hur? Ett ok är ingenting som tar bort bördorna, men det är någonting som gör det enklare att bära dem. Ta på er mitt ok. Jesus säger på många andra ställen också, ta, ta på er ett kors och följ mig. Ta ett kors. Alltså det här handlar om, det är kopplingar till lärjungaskapet. Han säger också, och lär av mig. Lär av mig. Alltså, det Jesus säger till oss när vi kommer eller när han kommer till oss och, och kallar på oss och säger följ mig. Så är det bland annat att komma och sätta oss vid hans fötter. Och låta honom lära om oss. Låta honom lära oss. Allt det här talar ju om, om ett lärjungaskap. Och Det är här jag gör en poäng som jag tror att jag gjorde för två veckor sedan också. Men det är en så viktig poäng. Och det är att, det kristna livet säger ju inte att ja, du ska inte göra någonting. Eller liksom Det kristna livet handlar ju om att du inte ska göra Det handlar om att du ska göra det i Guds kraft. Alltså det handlar om att vi lever i hans kraft. Att hans nåd inte bara handlar om förlåtelse. utan... Paulus säger också att hans nåd, Guds nåd, har utfört arbete i mig. Jag har arbetat mer än alla de flesta, här i första Korintierbrevet 15 och 10. Jag har arbetat mer än de alla, men det är inte jag som arbetar, utan det är Guds nåd som har varit med mig, som har gjort jobbet. Alltså Guds nåd handlar inte bara om att bli förlåten. Det handlar om det och det är fantastiskt. Men det handlar också om Guds förmåga att göra det i dig och mig som vi inte klarar av själva. Guds förmåga att förvandla. Guds förmåga att leda oss. Guds förmåga när han kallar oss att göra det som för oss är omöjligt. Därför att vi tror ju nämligen, om vi är kristna, att Gud bor i oss. Så. Det var det. Det är en djupare frid som Jesus vill ge. En grundfrid som bara han kan ge. Och Den handlar ytterst sett om en vila från att försöka frälsa sig själv. Och Den vilan frigör dig och mig till att faktiskt kunna arbeta i hans rike och betjäna andra människor. Och det är en nåd, en vila som Jesus talar om, som inte är skild från lärjungaskap, som inte är skild från att komma och följa honom och lära sig av honom. Utan som tvärtom är väldigt, väldigt integrerad med just de här sakerna. Att bli och vara en kristen är helt och hållet av nåd, men det går inte att skilja från att det är en kallelse att följa honom. Och det handlar inte om att jag har tänkt lite på det här med att vi ibland säger att Jesus liksom utmanar till radikal efterföljelse. Ja, det är sant. Men det handlar inte om att du ska åka, varenda en av oss ska åka till Afrika eller ha stora möt, kampanjmöten. Eller vara ute på stan och be för sjuka människor. Eller vad det vi nu är vi tycker som är liksom att leva radikalt för Jesus. Utan... Väldigt, väldigt mycket, så är det mer ofta så det är mycket mer radikalt än så. Därför att det handlar om en vardagslydnad. Det handlar om en lydnad i de väldigt små sakerna som vi inte får beröm för. Det handlar om att vara vänlig med sina grannar. Det, hänger ni med? Det handlar om de här sakerna, att vara generös. Att, att i vardagen, i detaljerna följa honom. På ett sätt kanske det är jobbigare, men på ett sätt är det också mer befriande. Och som sagt, det viktiga är att du får ha den här vilan i botten av allting. När den ligger där, då kan det också växa och byggas på det. Amen. Nu ska vi be.